Du har haft både så att säga galjonsfigurer för etablissemanget med stort E liksom. Och du har också haft representanter för andra sätt att se på världen. Det tycker jag är stort. Någonstans i den bredden får i varje fall folk chansen att bli utsatta för olika idéer. För att jag menar, genom tv och tidningarna idag blir vi mindre och mindre utsatta för en vidd av idéer och mer utsatta för en typ av kultur inom musik, en typ av politiskt tänkande, ett sätt att se på. Men studentafton är ju någon slags adelsmärke på så. Det finns ju sommarprat och studentafton känns det som. Men det är så jävla många pajasar som sommarpratar varje år. Det är 60 pers varje år. Så att jag tycker det är urvattnat. Jag tycker att studentafton är liksom det stora, den stora dubbningen upp till någon slags, jag ska inte säga elit, det låter förfärligt, men någon slags fint sällskap. Så jag är ju väldigt partisk när det gäller studentafton i Lund. Men jag tycker att de har ett historiskt värde. Och då menar jag att inte bara Uppsala skulle ha stor nytta av detta, utan Sverige överhuvudtaget skulle ha glädje av att kunna följa en del av studentaftnarna, både historiskt och sen vad som kommer att ske i framtiden. Jag sa det att jag ska fullfölja en tradition som Tage Lander började. Jag var med några gånger på hans studentaftnar. Han gjorde dem på ett oförlikligt sätt. Jag kan inte efterlikna honom i den kapaciteten. Varmt välkomna till terminens första studentafton. Jag heter Madina och jag är förman för studentaftonutskottet. Vi är ett utskott som grundades redan 1905 här i Lund med syfte att värna om det fria ordet och vara ett oberoende forum för samtal och debatt. Några exempel på de gäster som har gästat oss genom åren är Edward Snowden, Ingmar Bergman, Monica Zetterlund, Jimi Hendrix, drottning Silvia och varje svensk statsminister sedan Per Albin Hansson och många, många fler. I kväll välkomnar vi några av Sveriges kanske mest namnkunniga personer. Som få andra har det tagit plats i den svenska offentligheten och hyllats som såväl romanförfattare, krönikörer och sällan skyggat konflikter. Vi välkomnar inga mindre än Jan Guillou, Alex Schulman och här på scen kommer det att modereras av Fredrik Wikingsson. Kort om våra gäster. Jan Guillou är en av vår tids mest framstående författare och står bakom några av Sveriges mest sålda böcker. Han är också journalist och skriver för Aftonbladet och kvällens studentafton blir hans femte. Alex Schulman är förutom en av Sveriges största poddare och DN-krönikör, författare och skrivit flera bästsäljande romaner. Även Alex har besökt oss tidigare. Det var senast 2012 och då var han här med sin parhäst Sigge Eklund. Samma år som Alex var senast, då hade vi även besök av kvällens moderator Fredrik Wikingsson. Känd som ena halvan i duon Filip och Fredrik och programledare för närvarande Alla mot alla. Så vi inleder den här studentaftonen med en timmes modererat samtal och den följs av en traditionsenlig frågestund där alla ni i publiken har möjlighet att kunna ställa era frågor till våra gäster.
Så jag uppmuntrar er att redan nu klura på frågor som ni har att ställa. Med det sagt så återstår det för mig att till en början varmt välkomna kvällens moderator Fredrik Wikingsson upp på scen. En stor applåd. Tack så mycket! Otroligt kul att vara i Lund. Vi ska ha en fin kväll tillsammans, hoppas jag. Det berättas om operasångerskan Birgit Nilsson att när hon några år efter hennes stora genombrott på Metropolitan i New York och stod på toppen av sin karriär, mest firad av alla sångerskor och artister egentligen i hela världen, så hade hon hemma i sitt skrivbord en liten mapp som hon gick till då när hon mådde dåligt och tvivlade på sig själv, för att i den mappen så fanns det då recensioner. Och de recensionerna var inte hyllande recensioner utan dundersågningar av hennes kollegor och konkurrenter. Och det gick hon till för att då känna sig lite starkare. Och det är den typen av mänskliga och bedrövliga sidor av upphöjda människor som är kul att höra om, tycker jag. Och jag ser fram emot att vi ska kunna få mycket sånt ikväll av dessa uppburna herrar som strax ska komma in. Vi ska prata med dem om just oginhet och missundsamhet som drivkrafter kanske. Vi ska prata lite genom alkohol. Vi ska prata också om, Alex berättade för mig på tåget ner i förtroende att han funderar på att ta injektioner av testosteron. Det vill jag också prata med honom om inför publik. Och så vill jag prata då om Alex kärlek till Jan och Jans hatkärlek till Alex. Det här blir en fin afton. Se fram emot frågor från er om ungefär en timme. Välkomna in nu, Alex Schulman och Jan Gio! Jag ska säga att det känns lyxigt att fånga er just nu för mig och för publiken, att när ni sitter här så sitter ni mitt i någon slags produktivt högtryck. Alex då, eller jag ska börja med Jan egentligen, som då har färdigställt en romansvit om 1900-talet. Han är aktuell med en ny krönikesamling, Att skriva i onda tider. Samt då sitter och skriver på en kommande Hamilton-bok som kommer ut i januari. Och Alex har då i år gjort Insta-samarbeten med Opti, dammsugarmärket Dyson, Amex, McDonalds, Vattenfall och Readly. Och han medverkade även i Kavla upp-kampanjen, vilket vi inte ska glömma bort. Det känns lyxigt att just nu fånga er två här. Ja, härligt. Ja. Det känns, kan vi börja med, för det känns på något sätt som att ni har en relation med varandra. Och det kan lätt bli internt om inte folk där ute förstår hur den ser ut. När träffades ni första gången och hur var det? En gång till. När träffades ni första gången och hur upplevde du då, Alex? Det kan inte ha gjort ett outplånligt intryck i mitt minne. För jag kommer inte ihåg när vi träffades första gången. Nej, jag måste tänka efter. Jo, men det var ju på Piratförlaget. Jan Guillous förlag som har tillsammans med sin fru Ann-Marie. Och jag minns att jag satt i ett konferensrum med Ann-Marie Skarp, som då var min förläggare, Jan Guillous fru. Och så såg jag att Jan kom, stod utanför, han var i huset. Och jag blev genast då, jag blev uppe i varv av det. Och då pratade vi om titel, vad ska den här boken heta? Den boken som då fick namnet Att vara med henne är som att springa upp för en sommaräng utan att bli minsta trött. Förlåt? Ja, och då i alla fall så sa... Nu tänkte jag fel, helt ärligt. Jag trodde du menade Carolina Gynning-boken, men det var det ju inte. Nej, nej. Den skrev jag innan det. Det var innan det. Men tack för att du påminner mig om den. Mm. Utan det var då den, och då så sa Ann-Marie, vänta, vi måste ta in Jan. Han är bäst på titlar. Och då så sa Ann-Marie, ja, Jan, kom här. Och då så kom Jan in och så hälsade vi. Och så sa han, och så sa hon då, ja, Jan är väldigt duktig på titlar. Och då så sa Jan, jag satt på savannen. Jag hade just skjutit, vad det nu var, en babian i ansiktet eller någonting. Och var färdig med dagens jakt. Jag såg hur savannen försvann bakom mig. Och då kom det till mig, Madame Terror. Han var så jävla nöjd, ja, med den titeln. Det är en bra titel. Jo, det är bra, men man får inte berätta en lång anekdot om det. Men då i alla fall, så det var i alla fall första gången då
som vi träffades. Kommer du ihåg det nu? Nej. Nej. Jag kommer ihåg titeln och jag förstår ju att den är bra. Det är två ord. Mm. Hur många ord var det i din titel? Att vara med henne är som att springa upp för en backe fast det solen skiner eller inte. Ja, jag vet. Det blev fel. Men du, för Jan har varit en idol för dig, har jag förstått, i livet. Nej, men om man ska vara allvarlig så har jag ju verkligen vuxit upp med Jan. Alltså på många sätt så har jag varit instrumentell i allting som jag har gjort, om man ska vara ärlig. Jag läste ju Hamilton-böckerna och de kom ju verkligen i formativa år för mig. Jag läste dem liksom slaviskt och bokstav för bokstav. Liksom när en bok kom ut så var jag liksom besatt. Det var den första besattheten jag hade egentligen i böcker. Och Jan var den som fick mig att börja läsa, var den som fick mig att börja skriva. Och också rent journalistiskt så är det Jan som då som kolumnist har fått mig att vilja liksom opinionsbilda och liksom skriva i tidningar. Så att han har verkligen varit en stor förebild. Jag är säker på att Jan har något liknande att säga om mig. Ja, men det är lika bra att den här circle jerk-delen av intervjun kan vi få överstökad. Så att du kan väl säga det du tycker är bäst med Alex också innan vi ger oss in på allt det andra. Vad är han bäst på? Alex? Ja? Du frågar mig, jaha. Nej, vi kommer till dig, Jan. Vi har pratat med dig mycket. Alex är en lysande skribent. Alltså det... När jag såg Alex första texter i högen av alla andra texter i brusutsträngar, där finns en kille. Det där kan bli något. Och det intrycket har varit bestående. Hade vi varit i samma ålder så hade vi varit i samma Vietnamdemonstrationer och så vidare och haft en liknande karriär, tror jag. Men Alex har ju oturen att liksom födas i ett sånt politiskt tristare sammanhang och i en gråare värld och i när ideologier är upplösning, man kan inte skilja mellan gott och ont, och då kan jag förstå att skrivandet blir mer förvirrande än om man lever som vi 68 gjorde i en värld som är alldeles kristallklar i uppdelningen mellan gott och ont. Det fanns då och har inte funnits ever since. Kan det vara så att det är lättare för er att ha en vänskap för att ni är från olika generationer och ni därför inte blir naturligt avundsjuka på varandra? Jag berättade om Birgit Nilsson som då frossade i hennes konkurrenters motgångar, vilket jag vet att Alex gör med jämnåriga kollegor som det går dåligt för, eller hur? Ja, absolut. Ja. Och det kan jag tänka mig att Jan också har gjort. Är det därför lättare? För du kan väl läsa en hyllning av Jan och tänka, det gör ingenting. Jag har svaga minnen av att jag kan någon gång i forntiden haft den typen av känslor, Jan. Ja, men det hör ungdomen till kanske. Med något enstaka undantag som jag inte tänker nämna vid namn, hur mycket ni än pressar mig, så bryr jag mig inte om andras negativa recensioner. GV? Eller, nej. Det är inte en svensk kriminolog du pratar om? Nej. Nej? Okej. Vad fick du? I all världen kunde du tro det? Ja, men, det känns som att ni alltid bråkar med varandra. Vem, Alex, av alla dina författarkollegor mår du bäst av när den får en sågning? Det har varit Ronny Sandahl, men nu, vad ska man säga? Ja, lyckligast. Alltså, du menar nu med böcker, eller? Ja, eller... Så här, när Henrik Schyffert får en tvåa, då kan jag bli så glad att jag... och då blir jag ju väldigt uppåt. Då mässar jag dig och då jublar ju du också. Det skulle jag ärligt säga. Ja. Man har aldrig löst så många tillfälliga prenumerationer på tidningar som när man får nys om att en kollega har fått en dålig recension i Blekinge Läns tidning. Ja. In 99 spänn en månad är det värt. Och sen måste man komma ihåg att avprenumerera bara. Men jag tror att det viktigaste för mig nu är att Jonas Gardells bok mottas dåligt. Och det ser vi fram emot här nu under oktober. Det ska bli kul att se. Spännande tider. Ja, det är spännande tider. Men det, jag tycker att det där är kul att prata om, men det ligger också något intressant tycker jag i att det är tabubelagt. Att men förlåt, jag tror att du har helt rätt. Jag har aldrig känt så emot Jan, därför att han är så uppenbart på en annan, liksom, annan inte bara ålder, utan en helt annan liksom, någon sorts liga. Ja, han är alltid, för mig är han liksom, jag är skakad ur hans kappa och jag skulle aldrig kunna liksom, konkurrera med honom. Så jag känner noll konkurrens och noll fientlighet. Nej, och den här killen är alldeles för ung för att vara konkurrent till mig, så att det är inget problem så. Det är väl det. Men det är ju lite tabubelagt i Sverige att prata om så här, avundsjuka och missunnsamhet. Och så. Det förknippas alltid med negativa
drivkrafter, att det där ska man inte ägna sig åt. Men kan inte ni uppleva det som att man får bränsle av sånt också? Att man kan riktigt störa sig på någon annan och att det är de andras olycka eller liksom motgångar kan ge energi också? Nej, alltså om författare man tycker illa om får negativa recensioner så nickar de åtminstone, jag bara mest för mig själv och säger rättvist klok recension. Ja. Det är mycket värre när författare som man misstror väldigt starkt hyllas något så in i helsike. Mm. När kvinnliga debutanter ger ut sina, ja för det ligger i sakens natur, kvinnliga debutanter får Augustpris och sånt där för ohyggligt svamliga böcker. Och alla enas om att detta är strålande, då känns det konstigt, fast det är inte avundsjuka, det kan inte vara, utan det är bara att... Det är ett kvinnohat bara. Det är gammalt hederligt. Har du vunnit Augustpriset, Jan? Va? Du har vunnit Augustpriset själv? Nej. Nej, okej. Okay. Nej. Okay. Alex, har du varit nominerad? Nej. Är det viktigt för er, den typen av erkännande? Nej, alltså... Min författardröm började som för många som sen blir författare redan i tonåren. Då var jag helt inställd på att bli en fin författare, alltså en sån som inte har läsare. Skräcken var att bli en sån som på den tiden hette, den värsta var Sigge Stark som skrev herrgårdsromaner i engelsk stil, som idag säkert skulle accepterat på ett helt annat sätt. Men de sålde så in i helvete och var följaktligen det värsta en ung författardrömmare kunde tänka sig att hamna där. Så att jag inriktade mig då på att skriva så konstnärligt att det blev obegripligt, eftersom det är en garanti för att undvika läsare. Och blev väldigt duktig på att imitera Claude Simon och Le Clusio och sånt där som man då härmade. Sen kommer 68 och då inträffar ett val. Från och med nu ska allt det man skriver nå så många läsare som möjligt. För det första. För det andra ska det vara klart och begripligt som vatten och handla om väsentliga ting. Alltså precis tvärt emot genilitteraturen. Så att vid 24 års ålder så la jag av som geni. Om nu uppdraget är att göra tvärtom. Att undvika läsare är enkelt. Det är bara att vara geni. Då undviker man läsare. Men hur gör man för att nå massorna? Det är inte lika enkelt. Så att jag ägnade mig åt journalistik, gav upp författeri, drömmar ägnade mig åt journalistik i några år. Och där kan man ju formulera samhällskritik på ett mer direkt sätt. Visst, passar utmärkt. Det gjorde jag med sån framgång att jag hamnade i fängelse. Vilket är utomordentligt. Inte bara som bevis på att samhällskritiken verkligen har bitit. Va? Utan av ett annat, mer praktiskt skäl. I fängelsen får man chansen att ta itu med ett dåligt samvete som alla läs- och bokintresserade har. Nämligen bildligt eller bokstavligt talat högen av olista böcker på nattduksbordet. Anna Karenina har legat där nu i 3 år på mitt nattduksbord. Och jag har inte fått tid med. Men fängelse, då får man chansen. Ni som är bokintresserade här och har samma problem, jag skulle önska er en volta på 2 månader om året så att ni kunde reda ut det här läsproblemet. För min del var det värsta samvetet då att inte ha läst Maj Sjöwall och Per Wahlöös böcker. Jag var ju före detta litterärt geni, så att jag hade en mycket skeptisk inställning till deckare. Det här var ju en sorts deckare. Men okej, det var ett socialt problem att inte ha läst dem. Så in med dem i cellen och så läser jag dem. Och där förändras ju mitt liv. Jag ser precis vad de jävlarna har gjort. De har tagit en amerikansk form, kallade den hårdkokta litteraturen. Översatt den rakt av till svenska och det funkade. Sen har de fyllt det med något sånt i och för sig enfaldigt som VPK-propaganda. Alltså Maj och Per var gammelkommunister.
Hade Stalin ovanför, på bokstavligen talat, Stalin i porträtt ovanför den äkta sängen. Och det funkade lik förbannat. Alltså, det där kan jag göra. Fast jag ska inte göra med poliser, men jag ska göra med någonting som sådana vänstermänniskor som jag var specialister på. Nämligen spioner, för det första. Och sen då en elegantare form av kommunism än deras föråldrade kommunism. Jag var ju maoist nämligen. Så man skriver maoistiska böcker i anglosaxisk stil och det handlar om spioner och normassorna. Mm. Fint. Ja. Ja. Hade, vad är din motsvarande fängelsehistoria? När blev du den du nu ändå är? Det var det längsta svaret till studentaftons historia. Ja. Men det var spännande. Mm. Mm. Ja, nej men vad var ens frågan från början? Jag tänkte att jag skulle svara på det, för att jag tyckte det var intressant. Jag satt och funderade själv när jag pratade. Och det här med att vill man ha priser eller vill man ha kulturens erkännande? Allting annat, alltså det är klart att man vill det. Det vill du också egentligen. Men jag ska svara på det sättet. Ja, men det finns ju en fåfänga i det där. Och den finns där. Men det, och jag skulle ljuga om jag sa något annat. Men jag vet ändå med mig att jag skriver, om jag hade velat på riktigt vilja ha fina priser, då hade jag skrivit annorlunda böcker. Mm. Jag hade till exempel ett jättetydligt exempel är den bok som jag skrev senast, den här Överlevarna. Den har ett slut som har en twist. Jag ska bara säga till publiken, ofta när man säger så här, min senaste bok Överlevande, då ska alltid någon säga woo! För att nej, man tycker att den är bra. Det känns trevligt tycker jag. Kan du säga det igen, min senaste bok? Ja, min senaste bok är Överlevande som jag skrev här om. Ja, vad kul att ni har läst den. Vad roligt. Ja. Den har en twist i slutet. Ja. Om jag på riktigt hade varit inställd på att jag måste vinna Augustpris eller någonting, då hade jag inte tagit den twisten. Då hade den varit borta för att jag förstår ju liksom vad man måste göra och inte göra. Det vill säga är att jag är väldigt inriktad på en läsare och att få många läsare. Mm. Det är det viktigaste. Vad fick du till DN då? Vill ha färre läsare. Du hade för många läsare i kvällspressen, alltså går du till DN. Nej, men, men vet du vad? Slipper. Kan det vara så ändå? Du säger att ja, du vill nå många läsare. Men när DN ringer Björn Wiman, då tycker du att det då är det lite fina Alex som ändå blir smickrad. Så är det ju. Ja. Så är det. Aha. Punkt bara, eller? Nej, men du har helt rätt. Det är ju fåfängan ju, att jag liksom vill komma in i de där rummen. Mm. Men och det finns hela tiden. Jag blir jätteledsen när jag inte blir nominerad till någon pris. Eller, jag får ju väldigt sällan priser och det kan jag ibland bli ledsen för. Men alltså för mig själv och sådär, som ju du också kan bli. Oh ja! Ja. Du liksom, det finns ju, det gnager i dig. Det äter ju upp till nästan. Alltså hatet mot kultur. Men mycket mer än vad det gör för mig. Mm. Där har du verkligen problem, Fredrik. Men det är verkligen bara dum fåfänga att gå från Expressen till DN. Jo, det finns en anledning till att det är inte lika mycket liv och kiv. Jag kan ta det, jag får det lite lugnare på DN. Och jag orkar inte. Nej. Färre läsare. Ja. Ja. För ni är ju båda krönikörer sedan länge, framförallt Jan då. Upplever du att det är annorlunda att vara krönikör nu i det här som många kallar polariserade, upphettade klimatet om man jämför med för 20 år sedan? Ja, självklart. Nätet har ju förändrat allting. Det innebär att alla som skriver inför en stor publik vet på grund redan av ämnesvalet att det här kommer att bara leda till 500 inlägg, så det är lugnt. Om man har skrivit om kärleksjakt eller något sånt. Men det här leder till flera tusen hattexter och då har man skrivit om Sverigedemokraterna. Det vet man i förväg. Och då gäller det ju att stålsätta sig inför den här väldiga floden av hat som kommer. Vilket tidigare genom åren har varit lätt för mig, för att varje innan pandemin ändrade på allting så reste författarna runt i landet under hela höstperioden som ett resande cirkussällskap och träffade publik som nu, fast jag inte ser er, men jag anar att det finns en riktig publik av människor där ute.
Och det var ju då serum mot allt ormgift man får. Men under de senaste två åren så... Det är bara hatet. Så är det bara hat. Och till slut nöts man nästan ner och alltså, tänker, är det så att jag är Sveriges mest impopulära skribent? Det känns ju på håll när man betraktar dig som att det där biter inte på Gio inte. Han sitter där och klarar sig. Men har det varit någon gång, i något exempel, när det har varit riktigt jävligt för dig? Ja, det jävligaste är ju då inte Sverigedemokraternas meningsyttringar, utan det är ju om det jävligaste jag har varit med om i mediesammanhang någonsin, det är 10 år sedan, när Expressen ägnar 50 sidor åt att bevisa att jag är sovjetspion. Det var inte kul, kan jag med det. Nej, det förstår jag. Jobbade du för Expressen då? Nej. Men jag tyckte det var bra jobbat av dem, så jag tog anställning. Du slukade och knackade på dörren så här. Vad är det? Vänta ett tag, jag vill tillbaka till en poäng som jag missade förut. För att när man söker sig till en masspublik så vet man att om man lyckas med det så är man ingen fin författare. Så det här är ett medvetet val för dem som går den vägen. Det var ett medvetet val för mig. Och ändå kan man bli lite kränkt över att inte få de där priserna. Mm. Och vilket ju är då knäppt. Mm. Den allmänna principen är den att det är roligare att få bra recensioner än dåliga recensioner. Det är roligare att få priserna att inte få dem. Ja. När har det varit jävligast för dig? Var det ditt Notre Dame-skämt som landade lite snett hos somliga? Men det är lite, det här vet ni säkert om, men när Notre Dame brann ner så la Alex ut en story där han skrev äntligen. Och så, ja. Så var det inte alla som tyckte att det var så kul. Jan som är katolik, väl? Du är katolik? Nej, jag är inte troende. Nej, du är inte troende, okej. Okay. Men jag har läst mera kristendom än Göran Persson. Okej, jag har väl alla. Kristendomen engelska i skolan, så är det för den i min generation. Okej, okay. Jag är bara nyfiken på, jag minns att jag mässade dig när du hade lagt ut den där storyn och så skrev jag något i stil, men nu blir det åka av. Ja, jag tror du skrev oj bara något. Ja, okej. Okay. Ja. det var väldigt snabbt fångat av det. Ja. Jag låg ju i sängen hemma, jag var lite dragen ska jag säga. Ja. Jag hade tagit några glas. Mm. Och sen så såg jag filmen av alla som sörjde Notre Dame. Ja. Som om de var uppvuxna i kyrkan själva. Ja. Och då tänkte jag bara, det här är outhärdligt. Mm. Och då tänkte jag, då skrev jag äntligen. Mm. Punkt. Mm. Och det tog ju bara en minut. Mm. Och så smsade du. Mm. Du fattade vad som skulle hända mycket bättre. För du var nykter kanske. Ja, jag kanske var nykter. Tänk om jag var det. Ja. Ja. Men då var det dödshot och grejer. Ja, det var det ju verkligen. Mm. Jag tror jag fick över 100 dödshot. Mm. Och de var väldigt explicita och de skulle hänga mig och skära upp, sprätta upp min familj och så. Och då anmälde jag allt det där till polisen och de tog det på allvar för att eftersom jag är journalist eller i alla fall skriver i en tidning så sa de att det är demokratibrott eller det hamnade på demokratigruppen på polisen. Och där hade de liksom resurser. Så att det blev liksom verkligen lite fart på det där. Så de kartlade varenda person och sen så bara, nu vet vi att det är han. Men alla säger bara att det är någon som har skrivit här i mitt namn, det är inte jag. Så att vi ligger ner. Så alla de här dödshoten blev, alltså ingenting gick till... Alltså blir du verkligen döds? Får du verkligen hot? Ja, men då fick jag ju långt över 100 stycken. Jag misstänker ibland att manliga kollegor som talar om det där, att de bara skryter. Jag har inte fått ett hot i hela mitt liv. Man kan faktiskt ifrågasätta Alex här tycker jag. Det är bra att du gör det. För att han vet också vad som är en bra story och vad som väcker empati och så vidare. Nej, men alltså, jag fick över 200 dödshot. Var det inte 100 nu? Det kan ha varit ännu fler. Ja. Det var så många dödshot att jag kan knappt räkna upp dem. Alltså, det var helt sjukt. Jag skojar inte nu. Nej. Det var nämligen så att jag under den natten och dagen efter, då bara när de kom in så bara jag var tvungen att radera dem. Så jag raderade för jag vill inte se dem. Beröringsskräck. Ja, och sen när det hade gått ett dygn då bara nej men vänta, jag måste ta tag i det här. Och då så lät jag dem vara. Så att den första liksom kanonaden av 100-200 dödshot bara försvann. Så det var bara de 100 som jag hade kvar som jag anmälde.
Jag tror att jag fick 2-3 tusen dödshot. Ett mörkertal du har skapat genom att radera. Ja. Helt ja. Men det är, jag tänkte vi skulle prata lite grann om alkohol också, för att jag vet att ni dricker mycket båda två. Eller i perioder gör ni det. Vem gör inte det, helt ärligt. Men, och det här har du gjort och du kanske var lite dragen. Är det inte så, Jan, att vissa av din prosa, ditt författande, då har du druckit något glas innan? Att det stimulerar det. Alkohol kan vara... Ja, men det finns en naturlig gräns för hur mycket man kan dricka när man skriver. Och det är helt enkelt har med motorik att göra. Mm. Alltså, när man inte längre träffar tangenterna, har man druckit för mycket whisky, då kan man inte fortsätta skriva. Är det två flaskor då? Eller hur mycket för att händerna ska... Nej, efter 18 centiliter på en kväll så vet jag att där går gränsen. Alltså. Då kan jag börja missa. Mm. 18 centiliter, vad säger du om det? Jag kan inte dricka en droppe. Inte en droppe? Inte ens ett halvt glas vin, för att jag känner att jag blir sämre. Men jag lyssnade ju med intresse på när Jan berättade för mig under en middag hur när hans drickande. Det var en dröm. Jag såg ju framför mig skrivmaskinen. Whiskyn, för det var väl det jag var. Med lite is i? Nej, rent. Förlåt. Ja, sorry. Och då så sa i alla fall ja. Nej, men då förklarade han det som han nu sa. Och sen är han färdig då någon gång i natten. För han börjar sent att skriva och slutar sent. Mm. Jag kan hans dygn. Han läser kvällstidningarna väldigt noggrant. När han åker in till den här lilla stan och äter lunch. Men det finaste och mest rörande i den här berättelsen som du återgått med, det var att när du är färdig med det skrivande, då slår du på History Channel. Och om det är någonting om hundarna, då står man väldigt förtjust i. Då häller han upp en sista whisky och så njuter alla. Ja. Hur ofta är det program om hundarna på History? Är det ofta det eller? Ja, inte så ofta, men det är rätt mycket romare och greker och sånt är alltid kul. Då får man dricka också kanske, om det är romarna. Ja, jag har en vacklande moral när det gäller det där. Ibland har jag för mig att man får dricka vid skrivmaskinen, men inte framför tv. Nej. Men då är det ju så att när man slutar skriva så är det lite kvar i glaset. Mm. Och då, om man tar med sig det till tvn så gills det inte. Nej, okay. Jag tycker att det är fängslande. Jag tänker mycket på alkohol och man kan ju bli alkis sent i livet. Jag tror att författaren Tom Wolfe blev alkis när han var 72 kanske och insåg att nu har jag inte kontroll över det här längre. Har du varit rädd för att du inte kan kontrollera ditt supande? Nej, alltså jag är stor konsument av alkohol. Du slickade dig om munnen precis när du sa det. Freudianskt. Ja, ja. Som en liten... Jag är så jävla sugen på whisky. Mm. Men jag har aldrig tagit en återställare i hela mitt liv. Och det här kan man vara tacksam för att man har då genetiskt blivit konstruerad på det sättet. Det, liksom, det här har inte med moral att göra eller så, utan det är bara hur man fungerar som biologisk varelse som gör om man blir alkoholist eller storkonsument eller icke-konsument. Mm. Alex, det var en av de mer rörande perioderna i ditt liv när du höll dig nykter i 6 månader för att du hade släppt en bok om din mamma som drack mycket och du inte tyckte att du kunde synas på stan med ett glas vin för att då skulle det på något sätt såra boken. Var det inte så? Det funkade också rent lanseringsmässigt. Ja, det var en del av lanseringen. Men jag minns ju väldigt starkt när jag var på bokmässan med Sigge. Och vi skulle åka hem. Vi hade druckit rätt hårt under 4 dagar som jag gör där för att stå ut, det vet ju du. Och så på söndagen skulle vi åka hem och tåget gick typ 11.30 och vi skulle ses vid 11 nere i hotellobbyn. Mm. Och då satt Sigge där. Har du hört det eller? Nej, jag kan bara tänka mig att det fanns ett stort glas vodka framför honom. Nej, men då satt Sigge där i baren med en öl som var liksom... Stövel. Och så hade han liksom en 12 whisky. Och så sa jag: Sigge, vad gör du? Vad håller du på med? Och så sa han: kom hit. Kom så ska jag visa dig. Då frågade han då. Jag hade aldrig tagit en återställare förut. Då beställde han in en öl. Lika stor och en whisky. Lika stor. Och så den gick ner. Och sen tog vi en till. Och som också gick ner. Och det var det bästa jag har varit med om i hela mitt liv. Det slipade bort det värsta. Nej, men det slipade bort allt. Mm.
Och jag blev lätt och mild och vild. Mm. Och jag satte mig på tåget och var som en dröm. Mm. Och sen så somnade jag. Och när jag vaknade upp så var jag varken bakis eller full. Nej. Bara lycklig. Du hade knäckt koden. Jag hade knäckt koden. Ja. Men jag menar, det finns väl säkert faror i det där. Och jag liksom... Ta dem på allvar. Och ja. Men om vi bara berör, vi ska ju kasta oss mellan olika ämnen. Nu berättar du någonting fruktansvärt om Sigge här och hänger ut honom. Och det, utan att ha några problem med det. Ni har ju båda skrivit självbiografiskt mycket. Är det någonting ni har skrivit om någon annan person som ni har ångrat efteråt? Nej, jag tycker man kunde ha varit lite taskigare mot somliga. Vem då? Jag har ångrat att jag inte tog i mera. I vilka fall då? Det är väl Leif Greve till exempel. det. Var höll du tillbaka mot honom? Det är ju det som jag beslutat att inte skriva och följaktligen inte heller säga. Men du ångrar dig ju lite. Ja, jag kunde ha gått lite till. Jag kunde ha nypt till lite till. men alltså, det är som Schindlers list. Jag kunde ha räddat en. Jag kunde gjort mer. Jag kunde ha hatat mer. Ja. Detta tillhör självbiografiernas sämsta sidor. Jag lovade mig många år, länge, jag ska aldrig skriva en sån där gubbjävelbok om hur strålande jag har varit och vilka debatter jag egentligen borde ha vunnit fast andra har glömt om, vilka priser jag borde ha fått och hur strålande intelligent jag har framträtt i olika sammanhang och sånt. Jag har läst för många såna där böcker och jag vill inte någonsin genera mig att själv skriva en sån. Jag kommer alltså aldrig att skriva en självbiografi. På sätt och vis håller jag fast vid det löftet, för vad jag insåg plötsligt var att det fanns något väsentligt att säga beroende på faktiskt min ålder. Mm. När 68 kommer så är jag 24 år, vilket ju som många i publiken säkert vet är en alldeles utmärkt ålder på många sätt. Men då kom jag alltså och hade upplevt kalla krigets journalistik, som är alltså en journalistik för samtida människor svår att föreställa sig, där man står på statens sida. De här spionskandalerna på 50-talet, Enbom och sånt där, är bara chimärer, det är bara bluff allting. Men journalisterna skrev åt staten och hittade på egna anklagelser och var liksom handräckning åt åklagarsidan därför att det var ett nationellt krav. En fantastisk händelse från den tiden som illustrerade är att en av de där killarna, en klassisk kriminalreporter som heter Basse Svensson på Dagens Nyheter, ger ut sina memoarer 1973 när han måste hylla sig själv och sen dö. Där berättar han hur han under Catalina krisen, alltså, jag måste kort resumera. Sovjetunionen sköt ner först ett svenskt spionplan och därefter ett svenskt spaningsplan som spanar efter det där. Och den svenska versionen var att det här var ett civilt, oskyldigt väderspaningsplan. Den där DC-3:an. Nu kommer det upp en kvinna på Dagens Nyheter som är hustru till en av de försvunna flygarna och överlämnar hans dagbok. Det är ett världsskop. Han beskriver om deras spionflygningar att de är varnade av sovjetiskt flyg som kommer upp och vingtippar så här för att uttrycka sitt ogillande, vilket också är en varning att nästa gång så blir det mer än bara vingtippning. Hur de landar på Barkarby utanför Stockholm och hur underrättelsepersonal från MI6 eller CIA kommer då och hämtar materialet och sånt där. Masse Svensson får nu ett världsskop i händerna. Och han berättar stolt i sina memoarer om sin första reaktion. Det här får för helvete inte komma ut. Alltså det är ett journalistiskt förräderi i senare tiders syn, men fortfarande självklart för någon att berätta 1973. 1973 IB-affärens år, när plötsligt en yngre generation, yngre generation mig,
konfronterar den här linjen och säger allmänheten har rätt att veta, vi står inte på statens sida, vi står på läsarnas sida och sånt där. Och det där blev en kort strid som ledde till en kort frihetsperiod kan man säga, när undersökande journalistik var i ropet också när det gällde att kritisera staten. Sen försvann det där och numera ska ju journalisterna istället skildra kapitalet. Kort sagt, jag har varit med om kalla kriget, frihetstiden och nu den nya kapitaltiden. Och jag kan skildra det yrkesmässigt. Vi har liksom erfarenheter från alla tre epokerna på grund av att jag råkar vara född det år jag är född. Då fanns det ett skäl, så att jag har skrivit en sorts yrkesmemoarer, men jag har inte berättat om hur strålande jag har varit, sådär som andra gubbjävlar som skriver. Så att den där klassiska memoaren kommer jag aldrig att skriva, fortfarande av samma skäl. Men det här var att kunna skildra inifrån tre epoker. Och du borde tryckt till GV lite till. Va? Och du borde tryckt till GV lite till. Ja. Ja. Alex, vad ångrar du? Nej, men jag har ju bara skrivit, jag har inte skrivit några yrkesmässiga memoarer förstås, men jag har skrivit om min familj och jag kan ju alltid ångra saker som jag skriver om dem för att det lämnar ut dem. Jag minns när jag var i Hedvig Eleonora kyrka och jag skulle prata om, jag skulle hålla en föreläsning om någonting som jag glömt bort ämnet, men jag stod i alla fall där och pratade. Och sen så var det var ganska mycket folk i kyrkan. Och så var det en tant på typ tredje raden som reste sig långsamt upp. Och som skrek. Du har sålt ut din mamma. Du borde skämmas. Och sen gick hon. Ja, och för mig, det var så svårt för mig att komma tillbaka till den där föreläsningen när hon hade gjort så där. Och jag tänkte på det där jättemycket sen. Och hade ångest som jag har haft. Jag har haft det därför att när man går in på min mammas Wikipedia-sida så står det nu hon gjorde det och det och det och det. Och hon var alkoholist. Det var ju någonting som hon kanske skulle vilja eller inte vilja berätta om. Men det hade kanske varit hennes, upp till henne att göra det och inte upp till mig. Och då kan jag få ångest för det. Men sen så landar jag ändå oftast i att jag liksom ändå har rätt att berätta mina historier. Det är min historia och jag måste få berätta den. Men jag har ju jättemycket ångest hela tiden för att jag skriver saker som lämnar ut andra än mig själv. När du sitter i stunden, vet du om då att det här, och nu är jag framme där igen. Nu kommer jag till den här platsen där det är på gränsen igen. Vad är det som avgör då? Vissa gånger måste du tänkt, nej, bort med det. Och vissa gånger inte. Är det helt enkelt hur bra det är? Ja, nej, men det handlar ju väl... Nej, men så tänker jag aldrig när jag skriver böckerna. Men i podden så tänker jag ju det jättemycket. Det måste du också göra med barn och sånt där. Att man tänker att ja, men jag vill ju inte liksom prata så mycket om... Jag vill inte hänga ut. Jag vill inte lämna ut mina barn i podden. Men jag har ju en podd som handlar jättemycket om ja, men relationer och föräldraskap och sådär. Och det där är ju en ständig balansgång. Och jag tänker att jag liksom blir skickligare och skickligare på att hålla gränsen, alltså min gräns. Men Amanda, hon sa ju till mig en gång, och det glömmer jag aldrig när hon sa att det känns som att vi läcker. Mm. Och det var så jävla läskigt uttryck tycker jag. Att känna att man är att det läcker ut saker. Och till slut, det ligger ju i läckandets natur att till slut så finns det ingenting kvar. Och det kan jag tycka är så jävla obehagligt. Kan det vara så att när du skriver om din mamma så vet du vad du gör och sen, det här kan låta långsökt, men kan det ändå stämma? När du då tänker, nu ska jag vara nykter i 7 månader, att det nästan är som någon slags bestraffning, förstår du? Okej, nu gjorde jag det är inte helt korset kanske, men nu gör jag det här så är det också bra. Förstår du? Ja. Långsökt. Ja, verkligen. Ja, men kan det stämma? Ja, kanske, men... Ja. Jag skulle aldrig kunna skriva sådär. Jag förstår inte hur du gör. Ger man sig ut för att skriva den sanna berättelsen om sin egen familj så får man ju ett ärlighetskrav på sig som väger 10 000 ton. Mm. Det här måste vara sant det jag skriver annars, för det är det som är pretensionen om man skriver så strikt nära verkligheten med memoarer som du gör. Men då jag kan inte förstå konflikten, därför att kan man vara fullständigt jävla ärlig, då dödar man ju allting omkring sig.
och skapar bara fiendskap och gråt och tandagnisslan. Och om man inte är det så har man ju då fuskat på något sätt när man skriver. Ja. Det är ju ett dilemma som inte går att lösa. Om man ger sig in i den där ärlighetsskriveriet. Ja. Men att man kan göra om familjehistorien, vet jag. För det, den vägen har jag prövat. Där man inte riktigt vet vad som är sant och inte sant. Ja, som är ondskan, eller hur? Nej, inte ondskan. Det är en memoaraktig bok. Men i den här familjeberättelsen från 1900-talet. Ja, okay. Där är det väldigt mycket som är sant och väldigt mycket som är påhittat. Jo, men jag menar ondskan också. Du har bytt namn på dig och på liksom, dina föräldrar. Ja, jo, det är för att markera att även om det finns mycket sanningen här så står det inte mitt namn utan ett annat namn. Ett nom du guerre för mig. För att visa att det här är roman ungefär som att i Hamilton-böckerna kan man... Det är inte Pierre Schori utan det är Peter Sorman. Mm. Alla förstår vem som är Peter Sorman. Men eftersom det inte står Pierre Schori så är det heller inte menat att vara exakt. Mm. Det är en flyktväg, det medger jag. Mm. Men då löser man ju det moraliska dilemmat. Absolut. Absolut. Medan du går fram som en lieman över din egen släkt. Ja. Men det var ju kul, för några år sedan så skrev du en bok som, du började skriva någon slags, på samma sätt som du tog Dan Hamilton på 80-talet. Så jag minns att du skrev för några år sedan en bok som var helt off ditt vanliga liv och det var en polishistoria och alltihopa. Vi hade luncher, du berättade om det här och det var något mordfall som skulle lösas. Ja. Och du var så frustrerad för jag ska bara hitta på alltihopa. Och att det var en sån tröskel för dig. Enorm, ja verkligen. För att det var... Nej, men det var så mycket valmöjligheter. När jag skriver om mitt liv eller saker som hänt i mitt liv, då är det väldigt trångt där. Det finns en verklighet som man måste förhålla sig till. Men så fort som man skriver fiktivt, då blir valmöjligheterna så enormt stora. Jag minns när Spotify kom och man kunde lyssna på vad som helst. Kommer ni ihåg? Ja, många tyckte det var bra. Jag vet, men jag minns att jag bara, okej. Okay, men vad ska jag lyssna på? Mm. Och så blev jag helt perplex och förlamad i det. Det var samma sak med när jag försökte skriva en roman. Att det blev så här, aha, han kan göra vad fan som helst. Mm. Och då blev det liksom så här, jag blev knäpp av det och kunde inte skriva. Och det är därför som jag så väldigt, väldigt ofta, också nu är det fiktiva, att göra begränsningar för mig själv. Den här boken som jag skrev nu senast, den är berättad under ett dygn, timme för timme, baklänges. Därför att jag vill göra det snävt för mig. Så att jag liksom, för att om det blir för fritt, då kommer jag ingenstans. Men jag antar att det är väl en övning. Jag har skrivit 54 böcker och jag har 4. Så att det blir en jävla... Jag ser det där som en litterär övning, det du håller på med. Att du tar inte riktigt språnget. Du traskar runt i din egna familjen med de problem som vi har varit inne på, som det innebär. Men att det är ett förarbete till vad du ska skriva när du blir stor. Ja, det är bra. Du är ju i en spännande fas nu i och med att dina böcker släpps utomlands. Ja. Och jag var ju med dig, tror jag, satt åt lunch när det började liksom dansa in så här Hollywood, USA-kontrakt och grejer. Hur kände du för det? Det måste vara väldigt, väldigt spännande för dig. Du har varit i Tyskland precis. Ja. Jag minns ju att jag satt ju på karriärbaren med dig när de ringde och sa att Tyskland har... Det var så olycklig timing, minns jag. För att jag hade precis fått ett mess från Malin Persson Giolito. Och bara genom att jag fick mess från henne då så var jag så stolt. Och så visade jag att Malin Persson Giolito har mässat mig. Och vad skriver hon då? Och så läser jag... jag sitter här med DNs Bengt Olsson nere i Bryssel och han säger att ditt sommarprat är det bästa sommarprat han någonsin har hört. Så jag var så lycklig när jag hörde det här och så säger du ja, men nu har jag precis fått kontrakt i Tyskland så jag känner mig så tillplattad. Så min lunch blev lite förstörd av det. Men jag gladdes med dig förstås. Ja, men det var ju otroligt. Ja, men för mig har det där varit en dröm ganska länge. I alla fall sen man var typ 18 att kunna komma ut i andra länder och sådär. Men sen så är det ju en jävla uppförsbacke när man väl är där. För att på de här läsningarna. Där gör jag nu vid van, precis som du, att det kommer folk och lyssnar. Mm. I Tyskland var det ju, men jag överdriver inte, det var 7 pers där. Och 5 av dem var svenskar. Så att det är ju en otrolig jobbig uppförsbacke att liksom, efter att ha gjort så mycket här i Sverige, börja om. Kan det vara nyttigt för dig? Ja, säkert. Men det är liksom, det är ju, det är verkligen, vad säger man,
vad är humbling på svenska? Ödmjukande. Nej, men vad säger man? Förödmjukande. Nej. Jo, det är det också. Jo. Humbling är inte förödmjukande. Jo. Humbling är mer, vad ska man säga? Att du blir ödmjuk, Gandalf, men då, det fungerar inte på svenska. Nej. Det funkar inte riktigt. Har du haft en utlandskarriär på gång? Eller har du varit mest i Sverige? Ja, alltså det går oerhört bra för mig i Norge och Danmark. Mm. Men det räknas inte, säger Alex. Jag har sagt det. Nej, ja. Inte just i Jans fall. Men att Tyskland ett tag, men sen så har Wikipedia ställt till det, så att om man googlar mig och kommer in på Wikipedia så har vissa politiska motståndare haft vänligheten att framställa mig som en av Sveriges mest förhärdade antisemiter. Oj. Och dessutom sovjetspion. Så att det är den information om man det är den information man får först om mig i ett annat land, att jag är en av Sveriges ledande antisemiter och sovjetspion. Mm. Och det har försvårat min utlandskarriär på senare år. Det är också skönt att skylla på. Inte i Danmark och Norge, för där funkar det inte sånt. Där kan man vara antisemit, ja. Nej. Nej, jag skojar. Nej. Där har jag sedan så många år varit så etablerad att det går inte att omvärdera mig på det sättet. Men du vet att du kan påverka en Wikipedia-sida? Det trodde jag man inte fick. Jo, eller hur? Det kan man väl in och ändra? Jag är inne och pillar ibland. På din egen eller på andras? Nej, på min. Inte på Jans? Nej, men det kan jag hjälpa till med. Ja. Vad har du pillat in i din egen? Nej, men jag har korrigerat vissa felaktigheter. Lite adjektiv som kanske lite trevliga adjektiv kanske. Ja, nej, men de hade också glömt att även nämna att jag fick årets bok. Det kände jag var relevant och såna saker. Var det där du tog bort Carolina Gynning, boken du skrev med henne också? Från Wikipedia-sidan. Ja, men Jan, på riktigt, det där får du titta på. Ja, du vet, det är bara att gå in. Edit, står det. Man går in på Wiki, man trycker på redigera. Och så bara det där kan man ta bort. Och sen så skriver man till något annat. Du och jag kan ta några glas och ha en hel kväll. Ja, ska vi göra det ikväll? Jag tror att vi är för sent ute. Men, eller rättare sagt, det var någon som försökte med det där, men det tar några timmar så är det tillbaks. Det kanske är så. Får jag fråga om incidenten från Lund som jag fick höra om tidigare idag? Är den med på din Wikipedia-sida? I den? Incidenten från Lund? Nej, den inte. Vilken tänker du på då? Jag tänkte på Mont Blanc-pennan. Är det någon erotiskt äventyr du syftar på? Eller något? Nej. Superknullet. Superknullet från Lund. Nej, jag tänkte på Mont Blanc-pennan. Jag vet inte om alla känner till den, men jag tycker att det var en rolig historia. Vet ni, har ni hört om den? Nej. Otroligt. Det tillhör mitt mitt livs pinsamhet är garanterat det mest pinsamma som någonsin har drabbat mig i staden Lund. Mm. Denna penna har följt mig i 40 år. Den är till för att signera böcker. Det går inte att skriva med den. Den här silverbehållaren gör den extra tung. Och så är det rollerball, så att med minimum av ansträngning så skriver man till mormor Greta från Lisa, Karin med C och Jan Guillou. Oj, så ska jag testa den. Ja, den är skön. Den flyter bra. Jag stryker allt det här skiten. Ja, som jag antar. Ja, bort med det. Bort med det. Och den är lite dyr såklart, men det är inte det som är grejen, utan den här modellen upphörde. Jo, men det är ju världens mest exklusiva penna, måste man väl säga. Ja, om du ska vara ärlig. Men den kom till därför att på min första bokmässa för 34 år sedan signerade med en Bic kulspetspenna och hade underskattat den belastning på handled det innebär att vara bästsäljare författare. Världens minsta fiol spelas, en sorglig musik. Ja. Och fick en inflammerad handled som det tog 3 veckor och införskaffade den här som du har följt mig i många år. Sen var jag på en studentafton i Lund för 6-7 år sedan, jag vet inte, 10 år sedan. Tack, tidning går fort. Och skriver någonting som bara är en anteckning på hotellrummet här på Grand. Är detta efter sittningen? Efter allting sånt där. På morgonen så hittade jag inte pennan.
Och jag vet att den har varit på rummet eftersom jag har skrivit den här lappen där. Jag drar förhastade slutsatser, ställer till ett jävla liv. Menar att pennan har försvunnit från mitt hotellrum på, i Lund. Jag utnyttjar mitt privilegium som kolumnist i Aftonbladet och berättar om denna försvunna penna och erbjuder en hittelön på 5000 spänn eller någonting sådär för den som kan skaffa tillbaka den här. Du anklagar ju städpersonalen kan man ju säga. Indirekt kan man säga att det är en antydan om att städpersonalen skulle ha... Städpersonalen vet en exklusiv penna när de ser det. Och inte fan fungerar det där. Jag fick inte tillbaka någon penna. Sen har jag dessutom åkt tre gånger på Heathrows flygplats där de genomlyser allt. Om man har nakna fötter och sandaler måste man ta av sig sandalen och visa fotsut. Alltså, de är inte kloka på Heathrow. Och där har den här bevisligen sen slunkit igenom i sin... Vet ni vad det här ser ut som i en röntgen? Det ser ut som en patron. Det ser ut som någon form av vapen. Men nej, det har de inte hittat. Men jag hittade den ett halvår senare i ett väck i min portfölj. Så jag har alltså tagit med den från hotell, Grand Hotel själv. Ställt till ett jävla liv. Skrivit en krönika i Sveriges största dagstidning. Och garanterat deporteringen av en städerska ner till sydligare breddgrader det ligger, kanske. Det ligger i farasik. Så okej, Einstein, vad gör man nu? Jag skriver en pudel, be om ursäkt, krönika i Aftonbladet. Som är kritiska till den texten menar att man ska inte använda Aftonbladets kolumner till sånt. Men det gjorde jag. Samt skickade tre tårtor till Grand Hotels personal. Översatte krönikan till polska. Och skäms fortfarande för denna incident. Mm. Detta är mitt minst angenäma minne av många från Lund. Av många? Det har bara varit skit här. Ja. Min första studentafton var 1973, tänk på det. Ja, bra. Jag tänker på. Ska vi se, vi ska alldeles strax ha frågor från publiken se här. Det är två minuter har kvar om det är någonting jag inte har fått. Är det någonting ni vill fråga varandra? Fråga varandra? Ja. Nej, men jag är väldigt... jag skulle vilja diskutera det här med testosteron. Ja, Ruta. Jag tänkte just säga det. För att det känns som att Jan vet mycket om sådana saker. För du vet mycket om saker. Och han, Alex då, jag vet inte vad det beror på. Men han säger till mig på tåget hit med någon slags vild blick. Att har du tagit testosteron? Injicerat det? Rätt in i kroppen? Nej, det har jag inte hört. Men jag har hört att det kan, man kan få kraftiga biverkningar och så vidare. Det är ingen fara. Alla gör det nu. Och så hängde du ut någon. Vem var det? Nej, men... Okej, det behöver du inte göra. Nej. Men vet du någonting om... David Lagerkrans. David... och Stordalen. Vet du någonting om sånt här? Om vad? Testosteron. Ska man tillsätta det? Jag tycker det är lite sent påtänkt. I mitt fall antagligen. Alltså, kvinnohistoriet tar sån jävla tid. Va? Ja, det är ju ett problem med det. Så att, varför kan man inte få sitta under korkeken och skriva böcker och sådär? Nej, ja, jag anser inte att testosteronbehovet... Men jag bara säger det om testosteron. Det är inte för att liksom, jag ska ha kvinnoaffärer som jag vill ta, utan det ökar libidon, läste jag nu i morse. Mm. Ja. Men det är inte bara det. Man får också... Man blir glad som fan. Det finns det många sätt att bli. Va? Jo. Man kan bli på många sätt. Jo, men man blir glad som fan och man ökar muskelmassan 5-7%. Ja, men jag behöver ingen ökad muskelmassa. Nej. Jag har tillräckligt för min ålder, kan jag försäkra dig. Ja, nej, men det jag behöver möjligen en något mindre mage, men alltså verkligen inte mer muskler. Mm. Testosteron. Ja. Men är det man kan ta en whisky istället. Är det så här är det ju att vi stod här utanför också så blåste det när vi gick hit och Alex pekade på mitt hår och så sa han oj vad ditt hår har blivit flygigt och grått har det blivit. Och då så pekade jag bara på Jan och sa det spelar ingen roll så länge det grått hår är inte hela världen. Så länge jag inte är där. Va? Så länge jag inte är där. Nej, det menar jag inte. Så hamnar jag där, det gör mig ingenting så länge det är kvar. Och då sa du ja det har börjat hänt mycket för mig sa du. Du uttryckte en oro för din egen tunnhårighet. Ja. Spelar teston in där tror du?
Att du tror att du kan få tillbaka hår på huvudet av det. Ja, stämmer. Det ökar också hår. Ja, det läste vi på tåget. Ja, men jag vet inte om man får tillbaka håret. Vadå? Jag är inte säker på om man får tillbaka håret, Alex. Nej, okej. Jag tror att det tåget kan ha gått. Ja. Men det kan ju vara en bra brygga över till de här lärda människorna som sitter i publiken. För nu är klockan exakt 8. Det är tid för frågor från publiken. Men första frågan kan ju vara från scenen till publiken. Är det någon här som har tagit testosteron intravenöst och har bra eller dåliga erfarenheter av det? Så kan ni berätta det nu. Är det någon som har det? Här har vi en kille med fluga, förstås. Förstås. Så ska du få en mikrofon här alldeles strax och berätta om dina erfarenheter av detta. Måtte de vara dåliga, det är kul om det, de är det. Jag var med i en forskningsstudie som kollade på prostatacancerbehandling möjligheter. Mm. Och då finns det, man kan ta ett hormon som hämmar testosteron i kroppen, för testosteron stimulerar prostatatillväxten. Så jag fick då det här hämningshormonet. Så först var jag utan testosteron i 6 veckor. Hur kändes det? Det var hemskt. Ja. Man var väldigt trött hela tiden. Jag hade värmeballningar och fick lite så här sympati med folk i klimakteriet. Mm. Och ja, var lite deprimerad och mådde lite dåligt. Men det var ju väldigt, väldigt trevligt att få testosteron sen. Då blev ju, det var, jag kan känna igen mig i Alex beskrivningar av hur fantastiskt det skulle kännas. Ja, vad kul. Ja. Ja. Men så igen, det är ett endorsement. Det första tillståndet som du skriver med vallningar, det är Jan Guillou du beskriver. Ja, lite så. Och det är dit du är på väg kanske? Jag menar det. Ja, okay. Ja, men tack för det då. Och som sagt, om ni vill berätta mer, om ni har erfarenheter och tycker att det är lite genant att berätta om det publik, kan de alltid DM dig, eller hur? Ja, ja, skicka gärna. Till dig privat. Alex Roman på Instagram. På Instagram. Då är det fritt fram för publiken att ställa frågor. Får ni, jag vet inte hur det går till. De här mic-proffsen här ute är ju duktiga på att hand upp, antar jag. Där uppe har vi då en man med en testosteronskäggväxt, ser det ut som. Tätt, härligt, avundsvärt. Ja, hej, Sebastian heter jag. Jag tänkte bara fråga Alex, kan du inte dra snigelskämtet? Okej. Okay. Det är kul när du sitter på ett hem om några, inte vet jag hur många år det blir, då kommer du att göra det här igen. Men kanske. Det här är ju otroligt att det här har blivit min Reagan-anekdot. Ja, kul. Alltså han har en Reagan-anekdot som du kanske kan dra när jag är färdig. Jag tror inte Jan har hört den. Jag kan dra den för Jan. Nej, men du kan dra den för alla. Okej. Okay. För jag tror att du kommer tycka om hans Reagan-anekdot. Först ska jag berätta ett snigelskämt. Mm. Som har också håller väldigt hög nivå. Mm. Okej. Okay. Jag är du med? Det är en snigel som bor i ett hus. Det knackar på dörren. Nej, förlåt. Vänta. Okay. Vi börjar om. Det är en kille. Det är en kille som bor i ett hus. Det knackar på dörren. Han öppnar. Det är en snigel. Han tar upp snigeln och kastar den åt helvete. Stänger dörren. Det går 2 år. Och så knackar det på dörren igen. Han öppnar dörren. Och där är samma snigel. De säger, vad fan var det där om? Nej. Jag vill höra en till. Ja, om den håller den här klassen så... Okej. Tre sniglar sitter i en bar och dricker en öl. En av sniglarna säger, fan, jag är sugen på tuggummi, jag tror jag går och köper. Vänta kvar här och rör inte min öl. Snigeln går. Det går 3 år. Och den ena snigeln i baren säger, ska vi inte bara ta hans öl? Och precis när de ska ta den, då har de en röst från dörren. Om ni tar min öl, då kan ni glömma att jag kommer köpa tuggummi till er. Ja, kul! Ja. Kul. Tack. Det var bättre. Ja. Det var bättre. Men rätta nu för Jan Reagan-anekdoten. Det är ju deras stund här, ska vi komma ihåg. Men det var inte så många som räckte upp handen nyss, så du kanske de samlar mod när de märker vilken låg. Men visst, vill vi höra Reagan-historien? Jag kan berätta en snabb anekdot som inte är kul alls, utan som är stark och talande för det mänskliga varandet. Men alla har väl hört den? Eller? Nej, det har inte alla gjort. Men
Jan har kanske inte hört den. Och Jan kanske kan bli rörd av den. Det här är ju då berättat ur en dokumentär om Reagan, berättat av Nancy Reagan för personen som har skrivit boken om Reagan. Så den är sann. Det här utspelar sig då kanske slutet på 90-talet när Reagan är svårt tagen av Alzheimer. Hans liv, han går omkring i sitt hus i Bel Air fram och tillbaka och vet knappt vem han är. Och det sägs att när han går på dagarna och krattar löv för att ha någonting att göra, då går Secret Service-människorna bakom och strör ut nya löv för att han ska ha någonting att göra på dagarna. Men scenen jag nu beskriver utspelar sig inne i Reagans bibliotek där han har ett akvarium. Och på botten av akvariet så är det en liten replika av Vita huset i liten storlek. Och Nancy kommer in i biblioteket och undrar, var är Ronald nu? Har han sprungit iväg någonstans? Hon blir orolig, ser honom framme vid akvariet och går fram och säger, Ronald, vad gör du? Vad gör du vid akvariet? Och han drar upp handen och så har han lagt det lilla Vita huset i sin hand. Och så säger hon, varför håller du i det där? Och då säger han bara, I don't know. But this has something to do with me. Det är starkt. Ja, tack. Det är inte meningen alltså att vara roligt, utan det är med fruktansvärt starkt. Jag håller med. Jag älskar den. Då får vi se om någon annan har någon fråga i publiken. Där har vi någon. Titta. Yes. Hej, min namn är Gustav. Denna frågan är till Alex. Jag var lite fundersam hur du väljer ofta att identifiera dig som vänster och säger att du inte vill vara en del av överklassen. Men samtidigt som du, ja, som de sponsorerna som Fredrik nämnde tidigare. Det finns fler. Ja. Och du ändå väljer att sluta använda dina plattformar till att fortsätta tjäna pengar indirekt på andras bekostnad. Jag tänker då, du är en så pass stor offentlig person som så många människor ser upp till. Och då är det för svårt att förstå hur du inte känner mer ansvar och ger mer utrymme att göra bättre saker på dina plattformar. Och därför undrar jag just bara, vad är det som fortsätter driva för pengar? Vilket syfte tjänar för dig? Gör du det bara enbart för att leva ett lyxliv och röra i fina rummen? Eller driver något annat till att få ett form av erkännande eller från andra människor eller från dig själv? Om du vill får du dra ett snigelskämt istället. Jag skämtar. Nej, men det var... Nej, men jag gör ju det för att tjäna pengar. Förstås. Och de pengarna använder jag till helt idiotiska saker. Alltså jag har en ekonomi som ju är enorm. Men den är ju som ett gigantiskt nollsummespel. Jag är helt uppriktig. Fredrik berättade för mig här om året att han har 70 miljoner på banken. Nej, sluta. Jag har ju 0 miljoner på banken. Och det är därför att jag gör av med allting. Är det det Amanda säger när hon säger att ni läcker? Är det det hon syftar på då? Nej, men det är... Men sen så har jag då mina plattformar. Och jag tycker ändå att du är lite orättvis. Jag tycker ändå att jag försöker att använda dem till att liksom upprätthålla någon typ av anständighet i det, liksom i den offentliga debatten. Jag kämpar ganska hårt med det och ofta är motvind numera eftersom det är ju högerpopulismens tidsålder på något sätt. Men jag fortsätter och dessutom så gör jag då samarbeten kommersiella. Jag vet inte om det var om du har något emot hela marknads samhället. Nej, det är bara att jag är en del av det. Jag fattar inte riktigt, eller menar du att jag kritiken är då att jag använder mina plattformar till vettiga saker och sen så använder jag dem också till sponsorsamarbeten. Och du menar att det inte går ihop och jag menar att det gör det. Men va? Ja, förlåt igen så jag hör. Det är det stora överflödet, vad är det som driver dig till mer pengar? Vad är det som driver med att få mer pengar? Ja. Men det är väl varför vill jag ha mer pengar? Nej, men jag försöker bara hitta svaret själv. Varför vill jag ha pengar? Alltså det som jag tror väl att jag vill ha pengar därför att jag vill känna mig fri och jag vill kunna köpa fruktansvärt dyra grejer och resa och bo på hotell där det liksom kostar otroligt mycket att bo. Och jag gillar det livet. Kanske är någon typ av revansch för att
jag aldrig fick det när jag var barn. Jag är uppvuxen ganska liksom påvert, inte fattigt, absolut inte, men vi hade ju aldrig råd med det liksom. Så att jag, det kanske är det, någon typ av klassresa, liksom revansch eller någonting. Men jag har inte funderat över det så mycket, men jag tror inte att jag är ensam om att vilja ha pengar. Tack. Tack för svaret. Ja, tack. Ekonomibyrån kommer att göra ett program, SVT:s program, om dina fasta kostnader, har jag hört framöver. Specialprogram. Ja. Är det någon annan som har en fråga? Kul med lite polemik givetvis, framförallt när det riktas åt Alex håll. Här har vi frågor. Hej, Björn heter jag. Jag tänkte att vi skulle ta ner samtalet på den gamla nivån, på snigelnivån. Gå tillbaka lite grann. Jan Goo berättar om historien i Lund där han blev väldigt skamsen över den här Mont Blanc-pennan. Och jag skulle be er andra två berätta om stunder när ni har blivit väldigt skamsna och kanske skrikit ut er ångest. Mm. Stunder när vi har varit skamsna? Ja, på grund av kanske saker som ni har gjort, liknande Mont Blanc-historien. När var du som mest skamsen över saker som du gjort liknande den Mont Blanc-incidenten? Det kan ju vara en firmafest. Alltså var det inte när du signade upp för ryssarna och KGB-historien. när du blev spion, det var väl inget bra val. Mitt yrkesmässigt med skamfulla ögonblick har jag aldrig kunnat glömma någonsin. Det inträffar när jag är 22 år. Och således en ung, jättebriljant, fantastisk, otroligt bra reporter i egen uppfattning. Jag har hunnit under det halvår som jag har verkat som journalist lärt mig att man behöver aldrig planera en intervju, utan man slår sig ner och sen ställer man någon skitfråga så att den där jäveln börjar snacka. Och sen när snacket går så planerar man vad man egentligen ska fråga om. Det har gått bra. Den tekniken gick bra i ett halvår. Och sen ska jag intervjua någon statssekreterare, statsminister typ, alltså den verkliga makthavaren i Monaco. För tidningen FIB Aktuellts räkning. Och jag kommer in till denna mäktiga man i hans kontor. Jag är inte imponerad av någon, så att jag är 22 år och kan allt om journalistik. Så när välkomstceremonin är över så säger han, okej, monsieur, vad vill ni fråga? Shit, tänker jag, det gick han så fort på det. Okej, så att jag frågar, hur ser ni på eventuell övergång till en industriell framtid för Monaco? Och tror nu att nu kommer ett långt svar. Det gör det inte. Han säger, med den typen av frågor så tror jag att ni ska vända er till vårt informationskontor här nere, och sen trycker på en knapp. Det står en sekreterare i dörren och så säger, vill ni vara så vänlig och visa Monsieur Guillaume ut? Det var sista gången jag kom oförberedd till en intervju. Det var sista gången. Men jag får handsvett än idag när jag tänker på arrogansen, nonchalansen och hur idiotisk jag måste ha sett ut och framstått i den där mannens ögon. Och jag kan aldrig glömma det där ögonblicket. Men det gjorde mig till en bättre reporter. Alex, har du någon sån? Ja, men jag tänker ju väldigt ofta, eftersom det återkommer, jag får ofta propåer från det. Jag får ofta DM och sådär när jag jobbade som undertextare på TV och jag gjorde några misstag som var ganska, ja men de var rätt ögonfallande. En gång så översatte jag, alltså jag undertextade tv-serier och filmer i tv. Och en gång så översatte jag i Beverly Hills. En kille som sa, wait, I have an idea, till vänta, jag har ett ID-kort. Och det var faktiskt, ja men det var ju, det var faktiskt otroligt jobbigt för att den liksom pumpades om igen, den där missen. En annan gång, det var faktiskt det mest pinsamma, att det var en dokumentär på Discovery, det hette det, The Discovery Channel. Mm. Och det var en dokumentär som handlade om Iran. Mm. Och då nämnde de hela tiden, The Shah of Iran, alltså Shahen av Iran.
som de pratade om och visade bilder på. Men jag visste inte någonting om Sean. Så det lät för mig när jag såg den här dokumentären som att han sa Sean Wiran. The Shah of Iran blev Sean Wiran alltså i hela dokumentären. Okay. Det var så jävla pinsamt. Det var skam, ren skam. Ja. Mm. Jag minns när jag blev erbjuden av Miljöpartiet att vara politisk konsult till dem. Och jag har ju röstat Miljöpartiet lite okunnigt och lite så ja, det känns väl bra att rösta på dem. Och sagt det någon gång så de hörde av sig till mig. Och då har jag sett många tv-serier som Vita huset, West Wing och sånt där. Och det känns kul att bli tillfrågad som konsult. Jag kände mig sedd. Ja. Att jag skulle få komma in och vara en spindoktor och säga ni borde tänka så här och kommunikation och nå fram. Och det var i lindan av sociala medier så jag kände att jag ska in där nu och gå i korridorer och prata snabbt och rädda Miljöpartiet. Nu ska de över 10%. Och då så hade vi på det första mötet så var jag ändå lite taggad och sen så efter vi har pratat kanske 30 minuter så är det någon som säger alltså du vet att när vi pratar om valet nu så pratar vi om EU-valet. Det har du förstått väl. Och jag, det hade jag inte. Aj. Så då har jag pratat mycket om du vet, det var fruktansvärt. Och då resten av det mötet så förstod ju de han har ju ingenting här att göra och ja, det blev runda av efter det kan man säga och ta sig vidare. Så, men det var också kul, minnesvärt. Då får vi se om vi har några mer frågor. Det var någon kvinna som räckte upp handen här också såg jag alldeles nyss. Här nere, första raden. En igång. Ja, där, förlåt. Prata? Ja. Jag ser lite kvinnlig ut kanske. En gång till? Jag ser lite kvinnlig ut kanske. Ja, men det var någon längst fram här faktiskt som du trängde dig före. Bara. Men vi tar, det är ingen fara. Ja, det är bra. Ja, det är till Alex då. Jag kan komma ihåg från intervju för ganska länge sedan vad du pratade om att du kunde känna dig avundsjuk på Sigge ibland. Jag tänker, kan det vara så att det har försvunnit nu och gått så jävla bra tagar? Att det har känts lite bättre i magen liksom? Att det inte, nej men jag vet inte fan, jag tror att jag kan känna mig, jag har kunnat känna mig avundsjuk på honom tidigare, men jag vet inte fan om det är liksom en riktig, i grund och botten så är det så att han är så pass nära vän att jag faktiskt gläds åt honom. Det var uppförsbacke kan man väl säga när han sålde den här labyrintboken till 14 länder. Då var... Men sen när försäljningssiffrorna kom in så kändes det bättre, eller? Ja, att han bara sålde 400 ex i Tyskland. Ja. då lyfte det lite grann igen. Ja. Men det var liksom tungt och sådär. Men nu är vi så otroligt liksom engagerade i varandras jobb. Jag släpper ju inte ifrån mig en text utan att han läser. Han är ju min första liksom läsare, eller inte första, det är väl egentligen min fru och du, Fredrik. Men han är väldigt liksom viktig för mig där. Och när han, nu sitter han och skriver på en text, då har han avsett mig jättemycket. Så vi är väldigt, väldigt liksom bundna till varandra. Så det känns nu som att om min bok går bra så känner han att det är delvis tack vare honom. Och jag känner att jag också liksom, att jag bidrar till det han gör. Så det är kul att han inte riktigt säger sånt till mig, om dig. Inte? Nej, jag skojar. Ja. Men däremot, så, jag minns att du sa när du fick den här Dramaten-grejen, den pjäsen som har skjutits upp nu på grund av pandemin, att det där hade Sigge gillat att få göra. Ja, men det är verkligen. Och den har vi inte kunnat prata om så mycket. Nej, jag kan tänka mig det. Ja. Ja, skönt att det blivit bättre. Temporärt kanske. Är det någon, nu ska vi se om det är någon mer här. Hej, här heter jag. Nej, jag var nyfiken på varför inte Alex får tjäna pengar för att han är vänster. Vad hade det med saken att göra? Bra, tack. Ja. Ska det bli debatt nu mellan er i publiken? Ja, ja, det tycker jag. Och tack för ditt fantastiska svar, Alex. Ja. Tack. Precis. Ja, det här var skönt att höra. Men nu kan inte han svara så att jag kan fråga lite. Jag blev nyfiken på det här med moraliska dilemmat, Jan. Med Alex böcker. Vill du utveckla det lite? Hur jag hängde inte med riktigt. Vad var det som var ett moraliskt dilemma? Jag har inte hört ett ord av frågan. Nej, men förlåt, det är inte du, utan det är att vi har ingen medhörning inåt här, så det är lite svårt att uppfatta. Men, du sa att det var ett svårt moraliskt dilemma att skriva som Alex gör och har gjort om att vara lieman över sin familj. Den här fina linjen mellan fiktiva,
karaktärer och rena memoarer. Vill du utveckla hur du anser att det är ett moraliskt dilemma? Jag är lite nyfiken på det bara. Vad var frågan? Oj! alltså, här, att, jag ber så mycket om ursäkt, men ingen jag har ingen möjlighet att höra vad du säger. Nej, men jag hör knappt heller, men det som jag hörde, och det är inte ditt fel alls, för det är lite svår akustik här. Du var inne på förut det här med att de moraliska svårigheterna att skriva om sin familj, som du skulle aldrig kunna göra det. Skriva som du? Nej. Nej, alltså skriva den typen av böcker. Det som var, undrar var om du kunde utveckla vad du menade med det. Därför att pretensionen i den typen av memoar är ju absolut ärlighet. För det första är då absolut ärlighet nästan omöjligt att åstadkomma. Memoarer är som genre kanske den mest lögnaktiga typ av böcker vi har, fastän de har pretensionen att vara sanna. Skulle man mot förmodan lyckas med att skriva absolut sant, så kommer man att såra så många människor i sin omgivning, framförallt de som står det närmast, som man vet mest om, som man absolut inte vill såra. Att det vore outhärdligt. Och då kan man ovanpå det ställa en mer avgörande fråga än den här nu teknisk-moraliska. Vad är det för mening med den sortens litteratur? Återgivanden av just den här familjens lidanden. Ja, det ska vara ett väldigt äventyrligt familj i så fall att det skulle ha någon historisk betydelse. Men det är en väldigt konstgjord typ, konstgjord litterär genre. Där ärlighetskravet alltså är så enormt att det inte går att uppfylla, och uppfyller man det så ställer man till katastrof. Har du frågat Alex vad syftet är och varför han... Nej, men Alex är inte helt ärlig. Det är omöjligt nämligen att vara där. Utan han går lite för långt ibland så där, snuddar på sanningen. Okej. Och det är en... Håller du med Alex? Det är den kända smitvägen. Det påminner mig om Laurence Olivier som talar om för Robert De Niro, som Robert De Niro berättar, han är kommer från Actors Studio, så han har levt sig in i verkligen hur det är att vara taxichaufför. Han har kört taxi och han har klätt sig på ett särskilt sätt, och allt detta har han gått igenom. Och Lawrence har nu tittat på dem och säger: Have you ever considered acting? Men Alex, ja. Hur känner du att få höra det här? Jag håller helt och hållet med. Det är svårt, och det är, jag tror att det är en jättebra poäng som Jan har. Och vad som driver dig har vi hört sedan tidigare med dina fasta utgifter. Förlåt? Och vad som driver dig till att skriva så här i alla fall har vi hört om tidigare med tanke på dina fasta utgifter. Ja. Ja. Har vi då någon annan fråga? Här har vi jättemycket frågor nu på första bänk. Får jag bara smita in här innan? Nej. Okej. Eller? Förlåt? Okej, då ska vi se. Då hoppar jag in här. Ida heter jag. Jan, min fråga riktar sig till dig. Hör du mig? Vem är det, dig? Jag. Ja, men är det till mig eller till Jan? Nej, till Jan. Mm. Till Jan. Ja. Jan, jag tänkte fråga dig. Alex har pratat en del. Men hur är stämningen egentligen i buren i Alla mot alla? Hur är tonen? Hur är stämningen i buren i Alla mot alla? Hur är tonen? Jag har uppfattat frågan exakt. De här två tävlade ihop i Alla mot alla, bejublat och omtyckt av tittarna. Jättekul. Det är en fråga att hantera. Hur är stämningen i buren i Alla mot alla mellan dig och mig? Man kan väl säga att det är väldigt mycket likt som det är nu. Mm. Vi är rätt obekymrade med varandra. Alex kan med förtröstan veta att kommer såna där citat, jävla pensionärsfrågor, citat, så tar jag hand om det. Och kommer det sån där popmusik eller snaskfrågor, som ju är mycket populärt i ett program. Ja. Alltså, olika typer av snask, ja. Så tar han hand om det. Problemet är väl att Alex inte kan så mycket om det heller? Helt nej, vi fick kanske inga snaskfrågor. Jag har sett på senare veckan att det är mycket. Hur många giraffer eller elefanter finns det i något som heter djungelvrål eller något? Ja, något sånt. Ja, vi blandar och ger. Men jag vill alltså... en fråga som jag med ett förtroende missriktat tydligen då i det här fallet skulle jag lämna över till Alex och så vidare. Så vi hade rätt kul där, och en så avspänd som stämningen kan bli.
Problemet med sådana där burar är att man får hjärnsläpp och glömmer bort vad Florens är för en stad och sånt där. Det starkaste var när Jan stod och skulle svara Austerlitz på en fråga. Kom inte på det. Och så säger Filip, nu sitter GV hemma och skrockar. Austerlitz! Och vad som är triggeret, då satt det. Föll på lätten ner. Ja. Det är triggers vi alla behöver. Har vi någon mer fråga? Där uppe har vi en. Okej, okay. Oh, nu smiter jag in. Nej, men jag tänkte också på den här frågan som ställdes lite tidigare om att du implicerade lite att du inte levde som du lärde och sådär. Och jag håller väl med dig om att det är nog ganska få som gör det. Och jag ser inget skamligt i att vilja tjäna pengar och så vidare. Men kommer man till en punkt där man känner att okej, det var inte där det blir avmattat. Ni alla är ju väldigt framgångsrika. Och det jag vill komma till är väl, känner ni er nöjda eller kommer man till en punkt där även det som ni är i nu känns tråkigt eller lame? Menar du ekonomiskt eller menar du? Karriärsmässigt och liksom. Ska jag återge? Ja, alltså, du är ju i början på din karriär och kan därför ha en massa drömmar om framtida framgångar eller motgångar eller så. Jag är i slutet på min karriär och då ter sig ju verkligheten lite annorlunda. Jag var orolig att jag inte skulle kunna skriva den tionde och sista boken i en dekalogi som skulle täcka 1900-talet. Ett som framgår, väldigt ambitiöst, överambitiöst kanske, projekt. Men den tionde boken var skriven så kände jag att jag på något sätt har gått i hamn. Jag har statistiskt sett 7 år. Om 7 år ska jag statistiskt vara död. Så ja, man kan göra någon liten trudelutt så där. Kanske skriva en bok på skämt. Jag har just gjort en sån. En actionkomedi, vilket ju är en livsfarlig genre eftersom det i regel misslyckas. Men jag har råd att misslyckas med det. Och jag ser inte några nya stora framgångar i framtiden, såklart. Vad har du kvar att drömma om, Alex? Nej, men jag tänker ganska mycket på det där. Att jag skulle vilja, eller jag vill utvecklas. Låter som en platityd, men för mig är den är på blodigt allvar. Alltså att jag vill känna att jag för varje ny bok blir bättre. Och jag är rädd för att jag är rädd för den stunden när den stunden kommer att jag känner att nu blir jag inte bättre, att man inte ut att liksom att inte att att språket eller att historieberättandet inte blir bättre än vad det har varit tidigare. Så att jag vill bara egentligen fortsätta och skriva böcker och jag vet inte fan om jag har några andra. Jag har egentligen bara det för det målet att fokusera så mycket att jag kan skriva en bok nu som är bättre än den som jag skrev tidigare. Men du gapar väl efter mycket. Alltså, vi talade tidigare om det där valet. Antingen nå en masspublik med relevant litteratur eller också få det stora litterära erkännandet för att med sådana böcker som folk inte läser. Men försöker inte du tänka dig att du ska kunna, vilket få kan, kombinera de där? Jo, men verkligen. Jag tror, men det finns ju de som gör det. Du skriver, du förkovrar dig bok för bok. Du skriver lite mer utstuderat litterärt med litterär teknik av klassisk typ i bok för bok. Så där kan man se att du övar dig på att bli fin. Men samtidigt så går det bra med försäljningen. Och ska du hålla ihop det här hela vägen? Eller? Ja, det tänker jag ju såklart att jag ska göra. Det var det som var idén. men jag menar, det finns ju faktiskt exempel på författare som ju både är hyllat litterära och bästsäljande. Jag ska inte jämföra med dem, men Kerstin Ekman, P.O. Enquist, det finns ju Claes Östergren. Det finns ju verkligen författare som lyckas med det där, att vara hyllade i båda läger och som ju skriver höglitterära. Nu läste jag Sara Stridsberg. I och för sig inte kommersiell, va? Inte så stor, nej, antar jag. Men okej. Okay. Och det skulle hon skämmas vansinnigt för om hon vore. Tror du? Ja. Jaha, är hon sån? Hon är jättefin. Jaha, oj då. Synd.
Det visste jag. Det var synd. Du var lite besviken. Ja. Har vi, hinner vi en fråga till kanske? Eller, nu var det mycket händer. Alltid när tiden börjar rinna ut. Men det är ju helt okej. Okay. Jag ser minst en hand. Ja, där. Tack. Ja, men under diskussionen, Jan, så gav du en ganska tydlig känga till Lydia Sandgrens samlade verk. Jag bara tänkte om du vill utveckla, varför inte tycka att det är en bra bok? Och är du allmänt, om du är missnöjd liksom, med det, vad det är för böcker som premieras av kritiker och i litterära priser och så. Gav du en känga till Lydia Sandgrens samlade verk? Och i så fall, vad har du emot henne? Nej, vad har du emot boken? Inte vad du emot henne. Lydia Sandgren tycker jag är en väldigt intressant debutant som har ett sånt där lite gammaldags litterärt brinnande intresse. Så att i första hand vill Solis vara fin. Och hon skriver på ett sätt som är nästan tidlöst för debutanter på det sättet att hon gapar över väldigt mycket. Vi har till och med den klassiska Parisresan med, fast då i kvinnlig version. När unga män skrev om ung man i rätt till Paris har sexuella erfarenheter och kommer hem, så var det mer som en standard hos debutanter förut. Men här är en som verkligen älskar litteratur, har läst litteratur, är specialist på litteratur, vill meddela oss alla sin höga bildning, så att det är en repetitionskurs för gamlingar som jag till äldre tiders Parisvörm och sånt där. Och det är 700 sidor. Det tar en jävla tid att ta sig igenom de här namedroppande, skroderande, entusiastiska, litteraturälskande sidorna. Det kan bli något av den här boken, men den är en usel komposition på det sättet att det är inte disciplinerat, det är 700 sidor. Och jag misstänker att manuset var 2000 sidor eller någonting sånt. Och så att förlaget har fått kämpa med att få ner det till åtminstone något, fast det där är oförskämt mot läsarna med sådana böcker, men något säljbart format. Men alltså det är ingen tvekan om att här har vi en litterärt brinnande, entusiastisk författare som till sin identitet är författare redan och kanske kan bli något i framtiden. Men det var ju mera intressant att läsa boken som ett minne av hur man en gång var som ung författare och hur man misslyckas med både det ena och det andra i sin iver att lyckas. Men alltså Augustpris i det fallet tycker jag var löjeväckande. Shots fired. Hinner vi en fråga till kanske? Där har vi en person till då. Hej, jag heter Fabian. Och först vill jag säga Jan, från mig och min mamma. Jävla vad bra det stora århundradet är. Det är woo, säger fantastiskt. Man då. Ja. Jävla vad bra det stora århundradet var. Ja, tack. Ja. Så bra. Men och sen Alex, hur kommer ni på content vecka efter vecka och är inte det ångestladdat ibland? Det är ångestladdat alltid. Alltså det är ångesten kommer på måndag kväll. Och sen så är den där hela tisdagen, hela onsdagen. Och sen så skriver vi manus, håller på och spelar vi in på torsdagen. Och vi spelar in i 3 timmar, ibland 4 timmar. Och det är liksom, det är ju ett enormt arbete. Hur vi kommer på det, det är ju, hur vi kommer på content, det är helt enkelt att vi jobbar väldigt hårt med det. Jag kan ju ibland vara avundsjuk. Jag vet att Fredrik och Filip, ni tycker bara på, du har ju förberett någonting. I din iPhone har du några punkter, vet jag. Ja. Ibland. På gott och ont, inte så mycket. Men, nej, men, alltså, ja. Men jag är jätteimponerad av det. För jag tycker att den höjden som ni når genom att inte förbereda alls är ju ändå enormt hög. Och ibland kan jag bli besviken på att vi, med tanke på hur mycket vi faktiskt gör, att vi inte kommer ännu högre. Förstår du vad jag menar? Men jag tror att, jag är helt säker på att liksom, om man vill ha en sån podd som vi har, då finns det liksom inga genvägar. Då måste man lägga ner tiden. Och vi har ju väldigt mycket manuskrivet. Det måste man ändå säga. Det är uppbyggt så att vi har ett försnack som vi kallar det. Som är typ hej och välkommen. Och sen så pratar vi om något kul.
Det är helt improviserat. Det vet vi inte alls var det kommer att hamna. Sen har Sigge eller jag ett ämne som är väldigt förberett och som bara får liv i att den andra inte vet vad man ska prata om, och så kanske man hamnar på platsen ändå. Men det är väldigt förberett. Och sen är det den andras ämne som är lika förberett det. Och sen har vi då ett eftersnack, som vi bara kallar det när vi pratar om det, där vi sammanfattar typ. Så det är liksom, det är väldigt, väldigt formaterat, och det är väldigt, så här, det är väldigt mycket teori på något sätt. Sen är det ju storytelling. Alltså, jag ska inte hålla på, det är som att vi håller på med någonting enormt, men det handlar ju om att vi övar ju varje vecka på hur berättar man en historia på bästa sätt. Det är ju en otroligt spännande grej att få göra det. Att varje gång varje vecka få öva sig. Och till slut så tror jag att om man håller på så här som vi gör, 500 avsnitt och ni har väl 700 eller vad det är, då till slut så lär man sig liksom knepen för att berätta en historia på bästa sätt. Så att om det är bra så är det nog för att vi kämpar hårt och vi har hållit på länge liksom. Bra, tack. Har vi, nu säger jag hela tiden, hinner vi en fråga? Vi hinner säkert en fråga till. Där har vi en hand. Ja, det är väl till Fredrik och Alex mest. Ni är båda halvor av två av Sveriges starkaste par, så att säga. Kan ni känna att det blir lite för mycket fokus på er som par och inte som individer? Det får du förstå på, Fredrik. Förlåt? Jag tycker du ska få svara. Jag tror du sa, förstår du vad han pratar om, Fredrik? jag kan väl bara, men jag har ju hållit på med Filip skitlänge, och jag tycker inte man kan ställa någon som helst krav på. Jag fängslas när jag träffar människor som har jobbat med TV ett halvår, lägger ut på Insta att de kommer till något program och på deras lås är deras namn felstavat, och så är de typ indignerade över det. Jag kallas ju för Filip en gång per dag av människor, och jag räknar inte med att hur fan folk har fullt upp med format på borden. Att de ska hålla isär mig och Filip, eller att inte klumpa ihop oss. Jag har liksom inget problem med det överhuvudtaget. Att vi bara får hålla på är helt ärligt liksom, så kul tycker jag. Att jag kan inte ha så här, folk borde verkligen se mig i det här. Det är klart. När han tionde gången missar en medverkan i Nyhetsmorgon eller vet, försover sig, och dessutom av de ljudtekniker som sätter på mig mikrofonen, så är det jag som framstår som tönten som dyker upp. Medan han är superskön som bara, är jag hemma nu igen? Han är för härlig alltså. Då kan jag väl känna att, vad fan, man kan väl få någon jävla medalj för att man har dykt upp jämt. Men det är bara det typ. Annars vore det jävla bortskämt av mig att ha något problem med det, för att ja. Så kan jag. Jag kan bara säga också helt snabbt att jag tror att vi vill, eller men jag vill inte bara vara förknippad med Sigge och inte han med mig. Och jag har också haft en dröm att jobba med Fredrik länge, och vi ska ju faktiskt jobba tillsammans. Verkligen. Vi skriver ett filmmanus eller ett tv-seriemanus, vi har inte riktigt bestämt det. Nej. Men det ska bli skitkul tycker jag. Verkligen. Jag längtar. Ja. Ja. Ja, vi hinner en fråga till. Det är den här riktiga hylandfigurer som aldrig vill gå hem. Så bara, hinner vi en fråga till? De vill bara sitta på scenen och få lampor på. Så här har vi, ja, mic-människorna får styra vem som får. Jag förstår att ni kanske vill hem. Det är bara vi som inte har något hem att gå till. Alex har bråkat mycket med sin familj och han mår bra här uppe. Ja, det verkar vara inte vara så bra, nej. Nej. Nej, det är sura mindre hemma. Mm. Då så. Ja, hej. Det blir väldigt mycket uppmärksamhet liksom, naturligt på Alex och Fredrik eftersom att ni är så mycket i media och med så pass ung publik, så tänker jag att Jan, vad är det du har tyckt var roligast att få kanske komma in lite i den här världen, eller om du förstår vad jag menar utan att låta respektlös, att få vara i en kontext där två av Sveriges mest populära, kulturellt mest kända människor kanske har en helt annan vardag och en helt annan syn på den liksom, samtid vi lever i nu. Är det något du tar med dig från det som du tycker har varit extra roligt och lärorikt? Det är kul att höra hur du tolkar det här nu. Berätta om frågan. Ja, förlåt, rör i fråga. Men om jag ska konkretisera den. Så Alex, det känns som att du har tagit med dig väldigt mycket från Jan. Eftersom att du har sett upp till honom länge. Jan, vad har du tagit med dig från ditt samarbete och att ha fått umgåtts med Alex och Fredrik i den här kontexten? Ja, det är alltså fantastiskt att träffa en
opolitisk version av sig själv som ung. För det är väl ungefär Alex. Alex är som jag fast utan politiken. Och politiken var för mig en fråga om biologi, att vara 24 år 1968 när du inte ens var född. Så det är spännande som folkloristiska studier att se vad ändå unga intellektuella som kunde ha varit jag om jag varit född samtidigt som dem, hur de tänker och sådär. Det är mycket, mycket speciellt och det är en främmande värld för mig eftersom jag på grund av min bakgrund började solidaritetsrörelse, Palestinarörelse, FNL-demonstrationer och sånt där. Därifrån kommer jag. Det är väldigt spännande att se versionen av sig själv som det skulle ha blivit. Jag har ju varit tv-programledare, men då mycket sällan i underhållning, utan det har ju varit så pass hård samhällskritisk verksamhet att jag fick sparken efter bara 8 år eller något sånt där. Så att vi är olika men ändå lika, och det är mycket tankeväckande. Tror du att om du hade varit Alex idag, hade du gjort reklam för dammsugarmärket Dyson då? Jag är rädd för det. Ja, vem fan vet alltså. Då är klockan 20:41 och enligt mina instruktioner så ska vi inte hålla på längre, tror jag. Vänder mig mot kulissen här och se om jag tänker rätt då, eller? Jag kan berätta en bättre Ronald Reagan-historia. Ja, vi avslutar. Och sen, hur dålig den är ska den få en rungande applåd? För det blir en härlig känsla av slut då. Precis. Den är bättre än ditt akvarium. Kom in. Ja, okej. Okay. Vi får se. Ronald Reagan var världens mest bevakade person, såklart, när han var president of the United States of America. Men han blev skjuten och hamnar då på... Jag har hört den. Den är bra. Intensiv och sådär. Och är fortfarande medvetande. Och tänker när han ser alla läkare att läkare, de är för fan demokrater. Så han säger, är ni bara demokrater i det här rummet? Så, och då säger Mr. President, tonight we are all Republicans. Ja, fint. Mycket bra. Mycket bra. Då vill du runda här. Ja. Tusen tack, Alex, Jan och Fredrik, för ett fantastiskt framförande, verkligen. Väldigt ärofyllt att få ha er här ikväll. Det kom väldigt många bra frågor från publiken här. Men innan vi avrundar för kvällen så har vi i studentaftonutskottet en sista fråga till er. Och det är en fråga som vi alltid ställer till våra gäster som kommer hit. Och jag tänker att ni alla kommer få besvara den. Vi undrar om ni har en framtida drömgäst som ni önskar att vi bjuder in hit till en studentafton i Lund. En framtida drömgäst hit? De undrar om det finns någon har du något tips på någon gäst som borde komma hit som gäst? Och vi kan börja med dig, Fredrik. Ja, vi börjar med dig, Fredrik. Fy fan vad svårt då. Men för att det är, ja precis. Ja, men låt mig tänka lite. Ja. Alex, börja gärna du. Jan. Det blir så där, vilken stad är det som heter Firenze? Lydia Sandgren. Florens var det. Florens. Poet, tjock, har haft cancer. Greider. Göran, ja. Greider ska ni bjuda hit. Mm. Därför att jag tror att dagens högerungdom behöver fräschas upp med det. Det är en bra introduktion också. Poet, han är tjock, han har haft cancer. Här är Göran Greider, välkommen in. Det vet du. Jan, du kan gå in på hans Wikipedia-sida och ändra så att det är det som står där. Poet, tjock, har haft cancer. Ja, Greider är bra. Alex? Jag skulle tycka att det var kul att liksom, i en sån här akademisk miljö
ha någon som är lite så livfull. Alltså typ Joakim Lamotte ska vara jättespännande till exempel. Han var här förra hösten. Ja, han var här? Ja, det blev väldigt mycket oväsen i staden. Ja, det kan jag tänka mig. Ja, okej. Okay. Ja, okay. Kulturchefer som kör utanför. Då skulle jag vilja att han kom tillbaka. Ja, jag tycker, har ni haft Linda Skugga här? Det tror jag inte. Nej, hon är alltid inte lika aktuell längre alltid, men en gång per halvår så skriver hon något hissnande som känns helt sjukt, och så tänker man, så får man inte göra. Och sen efter ett halvår till, sen, jo, det kanske man inte kunde göra. Så hon är i någon slags borderline på massa sätt, men det skulle inte vara tråkigt då han är här. Och det är väl skönt om men det är bra, tror jag. Spännande, då har jag en del att förverkliga, bortsett från Lamotte. Men ja. Det är kul att någon nämner en kvinna kanske också, eller? Om 20 år, ja. Ja, verkligen. Ja. Vidare så vill vi ju tacka alla er i publiken. Tusen tack för att ni kom hit ikväll. Vi misstänker att många av er är trogna fans, då vi sålde ut på ynka 30 sekunder. Och sen så sände vi även live här idag. Så jag hoppas att även ni tyckte att det var en bra föreställning. Om inte annat så får ni vara lite snabbare på biljettsläppet nästa gång. Du är redo för att gå, Jan. Ja, jag vill mest... suger på ett glas nu. Ja, verkar det. Det kommer att bli alldeles strax. Jag tänkte bara informera alla om att nästa studentafton äger rum nära i tid. Det är redan tidigt i oktober månad. Och vem som gästar oss då, det får ni reda på redan nu i helgen. Så klicka in på våra sociala medier på Instagram, Twitter och Facebook för att inte missa vårt kommande aftonsläpp. För där har ni verkligen något att se fram emot. Alex Jans böcker säljs utanför teatern, så kika på det innan ni drar er vidare. Och äntligen sätter vi punkt för kvällen, Jan. Hur ser det ut? Tack så otroligt mycket, hörrni. Ja.